tog att vi lära precis vad ursluta sint. Det är inte alltid vilja gå så grova på när och det är inte något vi kan kräva. Jag vet inte. Hej, hjärtligt välkommen till Verkligheten. Det är Dina Norberg som sitter på här och tog vi av kanalen Verkligheten här som vi heter Verkligheten i Bibeln, Evangelion och så vi som kristen kunde be och närt en verkan hot. Så vidare en färdig nå Filippe Brava och som det så just så är jag färdig med Jola Väst. Jag har brukt så mycket så västarna kännas när och jag switchar där super in så det vill så att kunna bruka så västarna så brukar bara kyrsta och så västen TV. Men det var så gott. Vi sitter bruk för akron Jola outfit. Jola stil som det kunde göra själva som inte kostar snägg. Så vill jag ordla vi med dessa västarna där så flotter och så populära och man kan göra det själva. Så vidare en färdig. Så vi är en färdig om Filippe Brava och detta senaste versen i kapitel 2. Kapitel 2 så är färdig gäng det. Och kapitel 3 för vi så börjar på 5 januari så äntligen hittar vi ta och under en video som det inte ser i serierna så vill jag ordla vi med att det kan äta sätta det kan i alla färgerna vi är någon gav en kopp av kakao eller te och bara jag det hittar serierna till att jag kan inte att läsa versen för det kan så det är en supernäm serie att hitta efter visst det var bara hur och så är också som är andligt uppbyggande och inspirerande hela tiden Arno. Och GDS ni att negativt för ganska ha bättre tui nu är jolon vissa tid inte skolarbets kan man göra skriva stilar. Jag hoppas när jag stil för jolon. Det är lösint. Vi ska ha dykt ner. Se mig fra. Jag hade inte man ska göra det. Och ta i lärare. Jag hade man ska ha fria jol. Hade jag. Det är möjligt. Och idag så får jag läsa Filippe Brava 2 och vers 25 till 32 här ständer. Men är helt vara nejot att sända Epafroditus till tikkara, han som är bror min och viskar och struer samman vi mer. Och som är sända med och tjänar tikkara att hjälpa mig ut trångt minne. Till honom lunges efter tikkun ödlon och han är ångan fri av sig av till att du hörst att han var sjukur. Han var ösen sjukur och dess sjukur med god miskunna i honom och inte bäst honom men mer vi så jag inte skulle ha sorg om han har sorg. Jeg skulle ikke mer tog til mer å sende han, for at jeg skulle atter kunne være glad til å sørge han, og jeg kan få latta i sorg mine. Takk til mot henne herren, vi alle glede, halde slugar i ære. Til for Kristus versk, skuld, måndig han døy, vite at han var i livet, for jeg bøt om saknene at jeg kunne tjeneste mot meg. Så først så spyr jeg ikke alltid vært et vers eller et år som står ut for tikkene. Jeg halde at det var noen ekkelig gode vers om en er Epafroditus, og det var noen ting som var skjerstrøk for meg, og hvordan jeg som trofaster som jeg og jeg gleder meg bare å studere dette vet ikke om. Og i underførende personer så har vi tåst nok seg om dette at vi er fyrdom som kristen. Vi har tåst om fyrdom Jesus sinnele Jesus Så har vi tåst om fyrdom med Paulus i en parste. Og så har vi om fyrdom med Timoteus og i derfor har vi tåst om fyrdom med Epafroditus Jeg har aldrig sitt det Epafroditus Epafroditus Okej, det är så nästan att säga. Men vi får tåst om han och hans fyrdom. Så först så får vi tåst om vers 25. Og i hessen versen så sørger vi nekka ser stakt. Vi sørger la sinnala Kristus sinnala Jesus og i Epafroditus og i mannen. Hvis vi minnes han passion om hvordan Kristus vær hos han tante, så det nekka så ser stakt at et menneske kan lydes Kristus at han hatt. Vi vet om Epafroditus at han bor i Filippe, og han var ett av sendebånen for samkomna her. Og vi vet ikke ordentlig om det den samme som taler om i Kolosse, og til et av en indusversion som her. Men Paulus kallar han brorsøyn, og Paulus kallar han samverskamannsøyn, og Paulus kallar han hermann, og strujust samanviser. Det første høyde her lyser kærlega. Kærlega Paulus kærlegan torra middelen, bror kærlegan. Det nästa lyser tungt arbeid, og det tredje den andalige bardagen som vi leser om i Efesos 6. Hetta sier dere at dette var en medver som kunne virke sammen ved øren tryggvande. Og til egentlig tydningen vil ikke ta man tjener som kristen. Til alltid torsførere å virke sammen ved øren. Ja, bølge arbeid torsførst. Det alltid torsførere arbeid sammen ved øren. Og just når man kristen, eller ganske særlig at man kristen skal si. Det trobult å godkjenne meninger til øren, og bodja sine innskjer og egna meninger.
til gagn för balchen, til gagn för höldena. Och det allt som så så det att samstarva och att börja min inskjur meningar. Det något som jag så trobult vi. Men vi vilja samverka med Kristus så lägger vi åkar inskjur till suyes för att kunna struja samman. Det mest stämmer ska man ha mening och det som tjäna själva vi kvartish, det som menar vi men det bara heter att som samkomma så må vi arbeta samman och vi må vi först lägga åkar till suyes till gagn för hållna. Och alldeles då är sen så att man arbetar samman och då man styrkes och i balkarven eller tog samstarven så ständer man starkare till man ständer inte ensamallar och det är alltid bättre att vara två eller fler än ensamallar. Ett annat som vi läser om Epafroditus här är att han var fuser eller han var ägglig raskor att göra vanligt arbete och ända trälarbete. De flesta människor i det är hot till det som är lätt och nätt eller hunaligt och att det kommer till harskt arbete så har vi ofta hoa giva upp. Det är arbete som vill kräva näka av oss. Lika mycket om det kommer till arbete utanför eller familj eller samkomma. Och tog det att vi öja verkligen vara tacksam och virusmätta till människor som ut i fjälta och stilla bära dagsens byrå vid tjänsten. Epafroditus han måtte ej mörja sig till han gör det tunga arbete. Men god lyfter han upp ved å fortelle øren i kjøkken bra pauser til dem som var tryggvann å ta og åkne det om hans arbeid og trofest i tjenestene. Og det er jo så vi gode. Og i tjenestene for han, så minnes god åkken at vi samles, at vi tjener honom, at vi er trofest, at vi øtter sammen, at vi gengar seg løyer. Hvis jeg vet ikke løsning til hva det er mest at øtter seg, så har vi faktisk en video om det. Så selv om de ikke så det som Epafroditus gjør det, så sa god til. Og det er som tog jeg god til valgt at nett han er brytende, og også til anmelding for åkken at vi er som Timoteus, ikke at lytte åkken opp, men vite at Herren ser og minnes åkken. Så for at også sender om vers 60, det hele hvor i Filippet har du sendt Epafroditus at tjene Paulus i Rom, her som Paulus satt i fengelset. Og det sender jeg i Emos bibelskøynen at jeg har i kurser vært en fer av 600 mil, og et mil er 6,532 kilometer. Det vil si at det er 5242,4 kilometer. Og jeg har råknet det at det er fra skala av det 45,32 ferier til havner. 55 ferier til havner. Så det er en lang fer, og vi skal huske om det at det hadde det ikke bil. Og vi leser oss ned at Epafroditus gjør det sjukur av feriene, og han var deian og nær. Høyast Epafroditus var i svarere støvende, så gjør han ikke høyast da på seg selv, og han yngste faktisk at de kristne Filippe ikke fikk å vite til at han var sjukur eller det sjukur, tog at han også sier, ok, hvis jeg får vite det, så for at jeg føles ytla og miste mot det, og det yngste han altså ikke. Og i snir så minner Emos bibelskøy økken også at mange tryggvande har en kjæljan vana at velge alt av lunge vid sjukur og strøy. Og jeg helt at det er nok så avhørs å nevne, og jeg synes at det er en fin balanse at si øren fra sin sjukun og du vet, høyde at det er bia. Men jeg går ikke selv, kan godt nok tilfellig til at være negativ eller for negativ og grenja, og det er ikke oppmuntrande for andre tryggvande, det er tingjande for det. Og det er også med det at det stender oss i Bibelen at vi skal bære hvers annars, og sånn det at døyla vi kvarnøren har vi struja, så vi kan bære for kvarnøren, men det stender også at vi skal bære okkar egnu bære. Og det er også med det at gjøre som Epafroditus og hugsa øysene, eller ha øysene omsorgan i for øron, at det ikke tinger deg, og ikke tyr folk om det snir, men jeg helt bare at det var en utrolig god anmenning, særlig for meg, og jeg visste ikke at det var en anmenning for tikkelen. Vi er som versen så leser det til at Epafroditus, eller sier det navnet, Epafroditus var desjukur, men at God miskunna i honom. Og dette verset er ekkelig å ha vers og ekkelig interessant. Tog at dette bråte lærer okkur hva goddomlig grøying virkelig er. Først av utlån så jeg vet at sjuka er ikke alltid et urslit av synd. Tvers med å lese av det om en mann som var sjukur, tog han i trofeste gjør sine skilder. Altså det er han tante gode, tog gjør det han sjukur. Og vi leser i vers 3 som er synd langt nedre, til for Kristus skuld mot jan døy, så han tante gode i trofeste og tog gjør det han sjukur.
Som det nästa så lär vi ösne att det inte alltid är viljegods att grua på ena vägen. Vi är en kraftager som vi kallar det. Så vi läser nej kom till att Jesus gjorde det kraftager till sig han grödde i något så knappligt. Hinvägen så var sjukarleva han så långt och gröningen kom så lojande. Och jag hade också något så avhörst. Jag hade helt ganska att han gröningen som flest av oss som är en tryggvande eller människor uppleva att vi kan bli sjuk. Men vi uppleva en lojande gröning. Men detta är gröning eller goddomlig gröning från gode. Vi lär oss i versen att gröning är miskunn från gode. Och det är inte något som vi kan kräva av gode som också är rätt. Vi heller syns ni ekule avhållert tog att vi lära precis inte utflytta sint. Det är inte alltid vilja gå så gröna på en vä. Och det är inte något vi kan kräva. Jag har inte gjort ett annat video om gröning. Och det är ganska särskilt vi kommer att göra tiden att vi tar med corona. Och i förrjun har vi varit så omöjligt att signa att ungen är där än men att öll är var frisk efter. Och det har också bara som man ser goddomlig och gröning av en miskunn som god visar oss. Och jag har inte att förengar är klar över en miskunn som god visar oss. Och ja, jag har bara det är fantastiskt. Och jag också bara spela dig, visste du av att gröning är miskunn från gode och inte något som vi kan kräva? Kanske inte det vidare det. Men jag har det något avhållvärt och det visar oss ösne hur så god är hacksen vid, hur han är akkurat herre och vi kunde bya och spyrja han, men vi kunde inte kräva av honom. Ty han är akkurat konkur, han är akkurat herre, han är hackre än vid. Annars, morgongröning så hittar jag det som videon till supergott och nämner till trusla av gröning som är då i Bibeln. Så för att läsa vers 80 och 90. Ta i epa från Titus för frisk etter, så sendte Paulus han høy med glede til i Filippe. Og som Paulus høydra til at takk imot honom vi glede og at det som virusmeta han. Og det tjena så han gjør det for Herren. Og Paulus visste ikke han heter som i det samme for åkken det at det lettast at takka til for givet som vi kjenner. Og det lettast at kanskje ikke virusmeta ens vel tjenestene som til gjøre som vi kjenner best. Og tog minner Paulus til at sette pris på det som han gjør for Herren. Og en spørning at teker du ångte samkom tjener trobar for givet, hvordan skal vi tjene tøymon og ståle tøymon? Bare en sånn spørninger til åkken til at vi tjener sånne jeg samkom tjener for jo nek som tjener Herren og i samkomne, kanskje de arbeider, holde du eller ikke, men det er folk som tjener. Øysene trobarer i førjon utenlandet, at det er nek mennesker som setter tog av at tjene Herren. Og for meg vet jeg trolig at jeg anmenning å få at minnes til at virusmetta deg, setter pris på deg og hokse om deg, ved at be for deg, ved at hokse om hvordan jeg kan tjene deg, ved at gjøre, eller hjelpe dem, eller stole dem, eller bare vise dem om vinaband. Det er sånn at jeg bruk for vinen og syskon i Herren som elskar deg, stola deg, tøymon menje. Så bare en god anmenning. At enda så prøvde å ta som vers 3. Så sjuka epafrodosar hei bøyla samband vi hans er utrøktelige tjenester for Herren. Og hette hei størst vire i egen Herrens. Jeg må spørre skal jeg si nemlig at det er bedre å brenne for Herren enn å ruste opp. Det er bedre å dodja i tjeneste gjester enn best at være råknaver som et haktal mellom torri dodja sjuk eller skia til bordet. Og det er språket som sier at bøten saknen at det ikke er tjenest med mer, det er mest alle ser på nær at Paulus virkjenner til at Filippi ikke var førfri at vi kjenner personlige, og så tog takker han dem for at han sender Epafroditus at oppmuntre ham som en ombudsmann for det til det var ikke førfri å komme personlige av at det var Filippi og Paulus var Rom som var en ekvile lenge for. Tusen takk for at jeg har hukt vi. Nå enda vi Filippi brev kapittel 2. Og vi begynner på kapittel 3 i januar, 5. januar, så hittar vi ta. Og hvis det er også parster som de ikke har sett, og i disse seriene, så kan du alltid se at det gikk nå med en jul. Og nødger at hittar den parsten som de mangler. Så etter er vi ikke at det ikke er en gledelig jul. Bye!